detta var ekipage nummer 45, Anneli Pettersson tror hon heter, va? Salaortens ridklubb. Okej. Halvblod. Hon kör ett halvblod. Lothar Matteus. Ja, då vet vi vad hästen heter. Och vad kusken heter. Vad de kör för. Då har vi tur med vädret också. Livet känns bra. Och det är alltid ansvagnar. Utställningsobjekt mitt i banan. Och det kändes ju också bra. Sista hindret. Det porten. Och där går de in på upploppet. Och så var de med mål.